Erik, kan du bena ut rent fotbollsmässigt vad John Guidetti bidrar med i det här laget och utifrån vad du såg häromdagen? Han har sina, han är en forward och kvalitet på det med duktig boxspelare. Han är duktig också, en duktig med energi till laget. Så att, ja, det är väl de största fördelarna, eller ska säga, positiva sakerna han har. Ja, jag har varit impad av honom första gången jag såg honom. Jag var på en tv-intervju, jag kommer inte ihåg vilket tv-program det var, när han var ungdomsproffs i Manchester City och var intervjuad. Han lös redan då, han var väl 15-16 eller vad han var, jag kommer inte ihåg vad det var. Sun or shining.